Från Norge till Lund och då till en av vinnarna av det gyllene förstoringsglasets skolpris. Vår nästa föreläsare heter Olof Sundin och han har i många år forskat om vad infrastrukturen för information och kunskap för med sig för medie- och informationskunnighet i allmänhet och källkritik i synnerhet. Välkommen hit, Olof. Många tack. Tack så mycket. Du, innan du sätter igång så vill jag ju säga grattis till dig och även skicka med ett grattis till Jutta för det gyllene förstoringsglaset. Ja, men stort tack för det. Väldigt fin utmärkelse. Både du och Jutta har ju intresserat er för frågor som rör just medie- och informationskunnighet under en väldigt, väldigt lång tid. Men så, förra året så kom den här boken om begreppets paradoxer och inneboende dilemman. Och jag ska väl villigt erkänna att det här gjorde ju juryarbetet mycket, mycket lättare. Men jag vill lite så här, kan du ge oss innan du börjar föreläsa här, ge oss hisspitchen. Varför ska de som tittar på det här eventet idag, mestadels lärare och skolbibliotekarier, läsa den här boken? Ja, du, alltså källkritik är ju ett fenomen som lärare, bibliotekarier hanterar varje dag. Men jag tycker att det många gånger är mycket mer komplext än vad man kanske ges utrymme för i sin vardag. Och att det därför förtjänar en fördjupad diskussion. Nu är det ingen how-to-bok, utan kanske snarare en bok som man kan göra i form av en bokcirkel kring eller en studiedag kring, eller man läser olika kapitel och diskuterar tillsammans. Men jag hoppas att det finns några där ute som kan tycka att det är intressant. Så om ni inte har läst den här boken så se till att göra det, och har ni redan läst den så kan det vara en idé att fräscha upp minnet. Olof, jag ska inte ta mer av din tid, utan nu ska du få lära oss mer om några av de här källkritikens dilemman i skolan. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag ska se om jag får ordning på den här. Vad jag kommer tala om idag, det är, jag kommer ta utgångspunkt i något som jag kallar för informationens kris och som gör att de här frågorna är särskilt viktiga. Jag kommer också visa hur källkritik har blivit ett stort samhällsintresse, men också hur komplext det är och hur det kan leda till polarisering. Och jag kommer avsluta och diskutera någonting om vad vi ska kalla för källkritikens paradoxer eller inbyggda motsättningar, om man så vill. Och först då något om informationens kris. Ja, kortfattat kan man då säga, att och väldigt förenklat, att med informationens kris menar jag och menar vi i boken att kunskap i allt större utsträckning förmedlas och tillgängliggörs och tas till sig genom korta filmklipp, textfragment utan större sammanhang, andra sammanhang än de som algoritmen kanske ser. Och samtidigt så är det som jag möter när jag kollar i mina flöden kanske är någonting helt annat än vad ni möter eller min granne möter i sina flöden. Det finns en individualisering som är större idag än tidigare. Samtidigt så vet vi att det som leder till mycket interaktion är det som skapar mycket känslor. Så att spela på känslor är någonting som är oerhört viktigt i den digitala samtiden. Det finns också en bristande transparens kring hur som gör det svårt att förstå varför jag möter det jag möter. Vad är det som gör att jag får just de här filmklippen i TikTok, eller varför de här sakerna hamnar högst upp i Google-sökning? Och slutligen, de här frågorna då utspelar sig på en arena där man kan kalla att det finns en minskad tillit i många sammanhang, även om det ser olika ut i olika frågor och i olika länder. Alltså det finns en minskad tilltro till det som tidigare kanske såg som självklara kunskapsauktoriteter som forskare, public service med mera. Och ibland är denna minskade tilliten kanske av godo, för att den bygger på ett frågasättande. Men samtidigt så gör det källkritik utmanande. Och om vi då tar och tittar på, ja, vi kan ta den här bilden som covid-uppdatering som är minst ett år gammal. För alla de här frågorna blev väldigt tydliga under covid-pandemin.
Den fragmenterade tillgången till massor med datainformation gjorde oss alla till mer eller mindre hobbyexperter på de här frågorna. Och pandemin diskuterades i individualiserade sammanhang i olika Facebookgrupper eller Twitternätverk. Och vi behöver ingen påminnelse om hur mycket känslor hela den här diskussionen skapade. Det som kan tyckas vara en strikt vetenskaplig diskussion genererade och byggde på väldigt mycket känslor. Och så som det ofta är så finns det sällan utrymme för eftertanke i de här diskussionerna. Och det utspelades också en fight kring tillit. Vem ska man lita på? Ska man lita på myndigheter? Ska man lita på forskare? Vilka forskare i så fall? Vilka tidningar, vilka tidskrifter, vilka auktoriteter med mera med mera. Så alla dessa frågor utspelar sig väldigt tydligt under den pandemin. Och en sak som kanske kännetecknar de här frågorna väldigt mycket, det är att man kan säga att det finns en slags... Alltså de sociala medierna och hur algoritmer fungerar, så tycks det vara så att ibland att ett överordnat kriterium riskerar vara att kunskap blir en fråga om konsumentmakt. Det som är mest populärt hamnar överst, och det som hamnar överst är det vi också ser, och då blir det också mer populärt, och då kanske det också tas för givet på ett annat sätt. Samtidigt så finns det då också då en ökad grad av osynlighet. Det blir svårt att förstå var källorna kommer ifrån. Här har jag lekt lite med den nya ChatGPT och frågat om internetstiftelsen är något att ha. Och det kan jag trösta alla här med att absolut, säger chatbotten tillbaka. Och i det fallet så är det ganska oproblematiskt och dessutom sant. Men det finns ju många frågor som är betydligt mer komplexa än så. Och jag ställde en fråga om vilka utmaningar som medför chatbot för källkritik. Och så fick jag en uppräkning på ett stort antal. Och jag faktiskt, tycker jag då, väldigt insiktsfullt svar här längst ner. Va? Att för att hantera dessa utmaningar är det viktigt att utbildade användare i källkritik och att... vad står det här? Utveckla och chatbota fokusera på att använda trovärdiga och relevanta källor samt att inkludera funktioner för att filtrera och kontextualisera information. Och det stämmer ju allting detta. Men att synliggöra var den här informationen kommer om i betydligt mer svåra frågor än de här är en utmaning för framtiden. Vi kan också då tydligt se att det finns ett samhällsintresse, ett ökat samhällsintresse för källkritik. Och det har att göra med då att om man tar den här gamla dokumentet som är då vad man kallar för ett unionsbrev i samband med Kalmarunionen, så är det ett typiskt traditionellt källkritisk utmaning. Vad var det här egentligen? Var det en förfalskning? Den är ju skriven på papper och inte pergament som var det vanligaste. Alla som var på det här mötet, deras sigiller finns inte heller närvarande och så vidare och så vidare. Detta är det traditionella källkritiska dilemmat. Vad hände egentligen? Hur ser det ut? Men sen är det väldigt intressant att i Sverige så har den här frågan tagit sig från historiska seminarierummet till samhället. Och vi ser ju en läroplan som är full av frågor som berör källkritik. Och det här är ju väldigt spännande, och det här vet ju ni som kommer från skolans värld, behöver ingen påminnelse för hur viktigt källkritik är i skolan. Men det är långt ifrån bara i skolan. Och för några år sedan kom den här broschyren i många brevlådor om krisen eller kriget kommer. Och jag var en av dem som tyckte att, men tar ni inte i lite grann nu? Och nu då, en pandemi och ett europeiskt krig därefter, så inser man att det var långt ifrån att man tog i för mycket. Och i den här lilla korta broschyren så upptar frågor som rör källkritik en sida. Var vaksam mot falsk information. Det är alltså inte bara en fråga för individen, utan det är en samhällsfråga som har uppmärksammats av en lång rad myndigheter.
utöver Skolverket naturligtvis då. Om vi då tittar på hur det här har kommit att polarisera, för det finns faktiskt ganska många exempel på hur källkritik och diskussion om källkritik har kommit att polarisera samhällsdebatten. Och här vill jag lyfta fram då att källkritik på ett sätt kan vara teknisk och tydlig, så som vi hörde exempel på alldeles nyss av Oda, där det finns ett tydligt exempel på var har den här bilden för ursprung med mera. Men på ett övergripande plan så är sällan källkritik en neutral metod, utan beror på vilken perspektiv man har och med mera med mera. Och det här är ingenting man ska vara rädd för, utan kanske snarare ta utgångspunkt i. För några år sedan så publicerade då krisinformation.se, gissningsvis 13 mars, källkritikens dag. Och det här är då den samlade myndighetsplattformen för på nätet. Och de publicerar Tänk källkritiskt. Och sen radas de kriterier vi är vana vid att se i sådana sammanhang upp. Och jag behöver inte gå igenom dem alla. Och det intressanta är kanske inte de kriterierna, för de känner vi igen, utan diskussionen som man kan se i kommentarsfältet, där det blir väldigt tydligt hur att många är kritiska till uppmaningen om att vara källkritisk. Och man lägger så att säga en ytterligare nivå på det här med källkritik. Att jag är mer källkritisk, för jag är också kritisk mot dem som säger till mig att vara källkritisk, det vill säga myndigheter. Och man driver då tesen att myndigheters argumentation för källkritik i själva verket är ett sätt att tysta kritik mot myndigheter. Och det här är ingen liten sak, utan det återkommer ganska mycket i antingen i direkta ordalag eller indirekta ordalag. Och vare sig denna då kan vara berättigad ibland eller destruktiv ibland, så menar jag att det finns ändå då en vad vi i vår bok och jag här idag talar om som en slags destruktiv källkritik. Det vill säga en slags källkritik som medvetet har som syfte att minska tilliten till de traditionella kunskapsinstitutionerna i samhället, såsom morgontidningar, bibliotek, skola, myndigheter, forskningsinstitutioner, public service med mera. Och den här bilden är nästan fantastiskt träffande. Det är alltså en reklamposter för det Russia Today, som är ryskt mediebolag, och dess engelskspråkiga kanal, som just hade en slogan som Question More som sitt motto. Och i det här fallet då Climate Change, Science Fact or Science Fiction, Question More. Det vill säga, som driver tesen att man ska ifrågasätta det som myndigheterna tror på. I det här fallet kanske det, beroende på hur man ser på det, är mer oskyldigt, men det handlar om att i någon utsträckning bidra till att destabilisera etablerade sanningar kring myndigheter och kring forskning och med mera. Jag har i min forskning gjort också en massa intervjuer av lärare och av elever och tonåringar med mera. Och jag ska bara lämna ett par exempel här. Två citat. Som på en fråga om vad källkritik är svarade en lärare då, visserligen i ett längre resonemang, men att man inte ska lita på det man ser eller hör. Och en annan elev då menade att man inte ens kan veta om jorden är rund om man inte har sett det själv. Och han påstår då att jag är alltid kritisk till allting. Och detta är då vad man skulle kunna kalla för en extrem form av källkritik, där det saknas tillit till andra än sina egna sinnesintryck. Det vill säga, jag kan egentligen inte lita på att jorden är rund om jag inte har sett det själv.
Och det är ett extremt uttryck för att man litar inte på andras bedömningar av en fråga. Det kan tyckas vara komiskt, men om man översätter det till mera vardagliga och viktiga frågor så blir det allt annat än komiskt. Och här kan man påminna om att det är en sak att granska informationens innehåll. Och det är en annan sak att granska den källa som förmedlar informationen. Det vill säga, många gånger så är det otroligt svårt för mig som enskild individ att granska om ett innehåll stämmer i en nyhetsartikel eller med mera. Jag kan inte veta exakt vad som händer på marken i Bachmut i Ukraina eller hur demonstrationerna ser ut i Iran eller med mera. Jag måste så att säga i någon utsträckning lita på den källa som förmedlar detta. Och gör jag inte det så kan jag inte uttala mig om någonting om jag inte har sett det själv då. Och man kan då tala om olika relationer till källkritik. En slags nihilistisk källkritik som utgår från att vi kan inte veta någonting om vi inte själva har sett det. Och sen då en slags pragmatisk källkritik som har någon slags rimlighetsresonemang. Att ja, den här tidningen eller den här kanalen eller den här forskningsinstitutet, de brukar inte komma med osanningar. Det innebär inte att allting som står i tidningen eller allting som publiceras i denna kanalen eller alla forskningsrapporter alltid stämmer. Misstag kan alltid göras, det förekommer gott om fel och alla myndigheter har definitivt inte rätt. Men och därför så är det ju naturligtvis ingen blind tillit som förespråkas i det som jag kallar här pragmatisk källkritik. Men det finns ändå en skillnad i synsätt där den nihilistiska källkritiken, även om inte det är syftet, så riskerar den att få en slags negativa konsekvenser. Och här har jag funderat en del på vad menar vi egentligen med kritik i källkritik? Och är det så att det här begreppet som har blivit så populärt i Sverige, källkritik, för att diskutera detta, har kommit att få in att just kritik har kommit att dominera vår diskussion kring källor? Jag kollade ju inför det här i Svenska Akademins ordlista där man har lite olika typer av kritik eller kritisk. Där en är klandrande och en är granskande. Och jag skulle vilja säga att i den allmänna diskussionen och som de här exemplen från skolan jag visade på tidigare så har den här klandrande, att hitta fel, kommit många gånger att dominera. Det är enkelt att kritisera och fokusera på det negativa, att leta fram enkla fel. Men kanske borde vi ha en bredare syn på vad kritik kan vara. Då tänker jag på hur vi talar om teaterkritik till exempel, eller filmkritik. Det går ju inte ut på att kritisera filmen på alla sätt, utan också lyfta fram positiva sidor. Att förklara filmen eller teaterföreställning, sätta det i ett sammanhang, att ge en bredare förståelse. Och när vi talar om det så kommer vi närmare en slags, och då gick jag vidare och tittade på den grekiska definitionen som just understryker att det handlar också om att vara förmögen att urskilja, att bedöma. Och det menar jag då är någonting mer än att bara kritisera. Och jag tror att vi borde kanske fundera på hur vi talar om källkritik. Så det borde vara någonting mer än att bara lyfta fram en kritik i bemärkelsen att någonting är dåligt. Även om det ska finnas där. Om vi då kommer till den här boken är då full med källkritikens paradoxer. Och jag kan verkligen inte gå igenom några av dem här idag. Men jag ska lyfta ett par av dem i alla fall. Och den första då är en slags tillitsparadox. Och den bygger på att källkritik som idé, som fenomen,
utmanar den här absoluta tilliten till information och informationskällor. Det är klart att vi inte ska bara blint tro på allt vi möter. Utan källkritik bygger på att vi ska ifrågasätta. Och samtidigt så kräver källkritik någon slags tillit för att vara meningsfull. Du ska ifrågasätta det du läser och ser, men om vi inte ska hamna i den här rent nihilistiska källkritiken där vi bara litar på det som vi själva har sett, så krävs det en slags tillit för att källkritik ska kunna fungera. Det måste finnas en slags position i samhället utifrån vilken olika informationskällor kan bedömas. Och det ska man hårdra det då, kan man säga att det är den här positionen som det jag har talat om som en destruktiv källkritik vill förstöra, eller vill i alla fall utmana. Och en annan sån här paradox då som vi vill lyfta, det är neutralitetsparadoxen. Om neutralitet likställs med att alla källor är lika mycket värda, är man också neutral mot de värderingar som medie- och informationskunnighet strävar efter att uppnå, såsom demokrati och alla människors lika värde. För det är ju så att källkritik kan användas för precis motsatsen till de mål som källkritik brukar ha för att skapa misstro. Källkritik är inte en neutral metod återigen, va? Utan i många frågor är den styrd av ett värdesystem som vi har. Ett demokratiskt och inkluderande värdesystem är inget neutralt, men det är också någonting som vi ska vara stolta över och inte se som ett problem att det inte är nu. Så avslutningsvis då, några försök till att skicka med någonting här. Och det är då att vi behöver utveckla en analytisk förståelse för vad ett kritiskt granskande av informationens infrastruktur är och vad det innebär. Och också naturligtvis en praktisk kunskap, så som vi såg exempel på från Oda här. Men vi behöver förstå i en bredare bemärkelse, så att vi inte bara fastnar i att koppla de här frågorna till respektive ny teknik, utan att kunna diskutera det på ett bredare sätt. Och det är någonting som jag och Jutta har skrivit om tidigare, som vi har kallat för sökkritik. Detta är ju en lek med ord förstås. Det handlar om att kunna alltså inte bara vända den kritiska blicken till en enskild informationskälla, utan också till de system eller informationssystem eller digitala plattformar eller sökmotorer som gör att vi tar del av de här enskilda informationskällorna. Och då att vi behöver också utveckla en analytisk förståelse för balansen mellan ett renodlat ifrågasättande och en överdriven tillit, det man då kan kalla för källtillit, som absolut inte ska vara någonting annat än källkritik. Utan jag menar att den här diskussionen om vad som om källkritik också ska innefatta, så som jag har försökt här idag, en diskussion också om tillit och när är tillit rimlig, när är ett ifrågasättande rimligt. Och min poäng är då att ett renodlat fokus på det negativa riskerar då att bli någon slags destruktiv källkritik, som i sin tur omöjliggör källkritiken som sådan. Och det här har vi kommit att tala om då som källtillit. Och jag ska säga också att så här ser den senaste boken vi har skrivit ut till vänster, och en annan bok vi har skrivit till höger. Och jag kan glädja den som eventuellt är intresserad av att veta mer om detta, att båda de här böckerna faktiskt finns som open access. Så jag talar inte i egen sak här på det sättet. Bra, men jag tar och slutar där, Björn, och säger tack för mig. Stort tack, Olof, och jag kan meddela alla som tittar att vi har, och dig Olof, att vi har lagt ut en länk i alla fall till Paradoxboken i chatten, så den hittar man lätt där. Jag fastnade lite på det här med den klandrande källkritiken och att vara kritisk till allt, och
vill lite ställa samma fråga till dig som jag ställde till Oda, fast lite annorlunda formulerat. Alltså, hur tänker du kring, alltså, hur kan man hantera det här som lärare eller skolbibliotekarie när man möter elever som har det här förhållningssättet till information och fakta och forskning, alltså när källkritiken inte räcker till? Ja, för det första så kan man ju föra en diskussion om att kunskap inte är ett val på en marknad, utan det är någonting annat. Man kan också diskutera och lyfta fram journalisters och forskares arbetsmetoder för att visa att det finns inbyggda kontrollsystem och kvalitetssystem, även om både journalister och forskare också har fel. Samtidigt så vill jag ändå lyfta fram att det här är inte någon sån här enkel lösning. Och den som inte vill tro kan man inte övertyga och tro genom en kurs i källkritik. Utan de här frågorna är ett samhällsproblem som också måste ses och lösas som ett samhällsproblem. Och den enskilde läraren ska inte skuldbeläggas för att inte kunna hantera en situation i klassrummet. Det är ungefär som att säga att hur ska du lösa som individ klimatförändringen om havsnivån ökar? Ska det vara en förmåga att lära sig simma, eller ska det vara att ta tag i det som ett samhällsproblem tillsammans? Va? Så att det är inte bara ett individproblem, men man kan naturligtvis göra en hel del. Mm. Jag ska säga det också till alla er som tittar, att Olof pratar om både sökkritik och källtillit på internetkunskap.se i två artiklar som vi har intervjuat honom till där. Det här är ju du har ju precis mottagit också ett källkritikspris, och du är inne på föreläsningen här och nosar på begreppet källtillit, ett begrepp som du också är inne på ibland missförstås i debatten, att liksom ställs i motsättning till just själva källkritiken. Kan du utveckla lite mer hur du tycker att det här begreppet ska användas? Alltså, jag menar ju att återigen, när vi arbetar med de här begreppen så var det ju en lek med ord. Va? Det var källkritik, sökkritik och källtillit. Och jag kan förstå att det fastnar, och när någonting fastnar så får det vingar och ges lite grann olika förståelser. Men jag tror ändå att det här begreppet, jag menar ju att den här tillitsfrågan måste diskuteras som en del av källkritiken, inte någonting som någonting annat än källkritik. Men det har ändå tjänat den här rollen av att problematisera den här ensidiga kritiska, där man tror att bra källkritik bara är att hitta fel, utan det också kan vara mer komplext än så. Men jag har också sett en del sätt att hantera det här begreppet som kanske inte ligger nära min egen ursprungliga idé om vad det skulle innefatta, där det nästan ses som någon slags alternativ till källkritik. Det menar jag ju inte. Nej. Då vet vi det nu, alla vi som har tittat i alla fall, att det är en del av källkritiken. En avslutande fråga. Jag lyssnade på P4 Malmöhus i morse när du intervjuades med anledningen av priset. En intervju som, när man lyssnade live, då var något förvirrande, eftersom du då misstogs för att vara en av Allkompis redaktionsmedlemmar. Men det skötte du bra. Du fick frågan där hur man kan hjälpa barn och ungdomar att navigera i det här informationsöverflödet som vi har i vår digitala tid. Och då sa du att ja, man kanske inte ska nämna ordet källkritik, för det kan uppfattas som tråkigt. Det här vill jag också att du utvecklar lite. Ja, nu skjuter jag mig själv i foten här då. Men jag tror att det är i alla fall min erfarenhet att många barn och unga är så otroligt trötta på det som de kan uppleva som tjatande och källkritik. Och möjligtvis kan det ibland vara orättvist, och ibland möjligtvis kan det vara rättvist på så sätt att man kanske inte alltid har utvecklat den här förståelsen av vad källkritik kan vara, och kanske blir det lite platt ibland. Men hur som helst så tror jag att man ibland i alla fall kan, det kan vara en fördel om man talar om de här frågorna med andra ord än källkritik, särskilt om man ska göra det vid sidan om skolan, eftersom källkritik uppfattas som så mycket som en skolkunskap. Man kan tala istället om vad är det du möter, och diskutera vad det är man möter i TikTok och
hur det eventuellt kan påverka och vad man kan göra för att så att säga, också sådana knep som ODA kommer där, va? Men jag tror många gånger att många ungdomar stänger ner om man talar om källkritik. Mm. Som begrepp, inte som innehåll förstås. Tack så mycket, Olof. Det får bli dina sista ord. Och återigen ett stort grattis till både dig och Jutta. Du får hälsa henne så gott när du träffar henne.